Välkomna till Showtick TV. Vi befinner oss på Börsen i Göteborg och på den stjärnspäckade prisceremonin The Perfect World Foundation Award, där årets pristagare är ingen mindre än Ellie Goulding. Hur känns det att vara här, David? Vet du vad, det känns väldigt bra. Vi får ta en paus i våra repetitioner. Vi har kört genomdrag precis, duschat lite, svidat om och ska vi hit och få sjunga några låtar. Känns jätteroligt. Det är tydligen första gången det är en artist som vinner det här priset med Ellie. Vad har ni något att säga om det? Nej, men det är jättebra. Jag tror att man ska... Förra året så var det Kristen Davis från Sex and the City. Och Ellie når ju ut faktiskt till ännu fler människor än vad kanske Kristen gör. Så jag tycker att det är ett bra sätt att få hennes fans att upptäcka en annan sida av vad hon gör. Och inte bara musiken. Vad har du något medskick till alla människor som verkligen vill göra skillnad då? Det finns otroligt mycket att engagera sig i och det finns många, det vet vi alla, det finns massa utmaningar i vår värld. Vi har krig och vi har fattigdom och vi har pandemier och vi har hotade arter och vi har klimatförändringar. Men jag tror man ska på något vis välja någonting kanske som griper tag i en och som gör att man känner att här kan jag göra någonting. Så att det här att luta sig tillbaka och tänka, det spelar ingen roll vad jag gör, det gäller inte, utan engagera sig, man lär sig och så gör man skillnad. Och det känns så bra i kroppen, tror jag. I alla fall gör det för mig. Men jag tror att man kan börja med att vara en bra medmänniska. Och framförallt idag liksom, i vårt sociala mediefönster. Liksom. Att tänka en och två gånger vad man skriver och så också. Med små grejer. Liksom. Man behöver liksom inte vara större än så, skulle jag säga. Alltså, och framförallt hantera andra som man vill hantera själv. Och sen ska vi visa upp lite vad vi gör i våran show, så vi kör ett litet medley därifrån. Har ni något favorit boyband? Ja, men jag gillar vår svenska version Larger Than Life. De är duktiga, tycker jag. De får, den showen får min röst. Annars det första man kommer på tycker jag är kanske ändå Backstreet Boys, för att det var då man var ung själv och lyssnade på musik på det sättet. Och gud, då blir jag ju så nostalgisk, eftersom boyband var ju verkligen min liksom era när jag själv var tonåring. Så det får ju stå någonstans mellan en synk och Backstreet Boys. Det är liksom, låtarna håller än idag. Westlife. Vi kör på Westlife. Någon särskild låt? If I Let You Go. Den kommer ändå snabbt. Oroväckande snabbt. Favoritboyband? Men fråga om det inte är The Temptations. Jag kommer alltid ha Backstreet Boys och Westlife. Det var ju det man växte upp med. Det var bara häromdagen som jag lyssnade på Uptown Girl med Westlife. Det bara poppade upp och sen in på spot. Kan du berätta, varför tycker du det är viktigt att vara här ikväll? Jag har så fin erfarenhet av den här galan och jag älskar att det är en så liten organisation där det mesta av de insamlade pengarna går direkt till ändamålet, och det gillar jag jättemycket. Men för oss känns det lite speciellt. Vi har fått en stor äran att vara lite ambassadörer för det här. Det här är nog femte året kanske som vi är med. Kan man dra sitt strå till stacken så känns det som en självklarhet. Alla miljöfrågor och allt som lever är viktigt. Vi behöver varandra, vi behöver alla delar och vi behöver musik. Och nu är det så roligt att pristagaren är en musiker. Musik tycker jag binder oss samman och förmedlar saker med lite filter och blir inte så spetsigt. Så att, jag tycker att det är en stor ära att vara här idag.